brasiliansk polis har gripit en man som låtsas vara flera stora brasilianska stjärnor. Däribland FC Barcelona-spelaren Neymar. Sen lurade han unga tjejer att skicka intima bilder till honom. Mannen som har gripits är 30 år gammal och nu letar man efter ännu en misstänkt. Det skriver The Mirror. Till tidningen Globo berättar ett av offren att han tvingat henne klä av sig framför en videochatt på nätet. Videon användes senare för att pressa henne på pengar. Den brasilianska polisen kunde senare spåra förbrytaren till ett internetcafé där 30-åringen kunde gripas. Även internetcaféets ägare greps men släpptes kort därefter. Polisen söker fortfarande efter 30-åringens kompanjon som ska ha utgett sig för att vara en kändisfotograf.